Hej och varmt välkomna till Frihetsnytt. Mitt namn är Viktor Eriksson och jag kommer vara programledare här idag. Och idag ska vi nämligen prata skatter med ingen mindre än Olle Fälten. Varmt välkommen. Ja, tackar så mycket. Du är ju inte precis någon okänd person vare sig inom fri media eller politik. Men du kanske ändå vill ge en liten kort presentation av dig, om din bakgrund och vad du håller på med. Ja, jag började en gång i tiden att plugga på 70-talet och läste lite teknisk fysik och ekonomi i Linköping. Men studentkårslivet tog över så det blev lite för mycket sånt på vägen. Sen har jag jobbat som säljare och projektledare och produktchef på lite olika företag, bland annat Luxor datorer som inte finns längre och Facit och Ericsson Information Systems. Och sen har jag varit småföretagare i databranschen i stort sett hela mitt yrkesverksamma liv. Sen parallellt har jag då varit engagerad i kommunpolitik ett antal år, satt i kommunstyrelsen och fullmäktige och var nämndordförande i Vadstena kommun ett antal år. Och sen hamnade jag på olika sätt in i riksdagen 2014. Och satt en period för SD och jobbade i skatteutskottet och satt också i Riksbanksfullmäktige. Så att det var väldigt intressanta år faktiskt. Det är inget dåligt CV som du har och det visar ju att du har ju väldigt bra koll i sådana fall eller har väldigt stor erfarenhet av just de här frågorna som vi ska diskutera. Men, ja. Ja, det är ju ett område som roar mig ganska mycket på något mycket märkligt sätt. Jag har ju alltid hatat Skatteverket men som småföretagare. Men skattepolitiken är ju otroligt viktig för det är ju grunden för hela samhällslivet egentligen. Alla pengar som stat, kommun, regioner ger slut på är ju i grunden skattepengar eller nästan alla. Ja, så det var ett intresse för var alla pengar försvinner någonstans som staten plockar på dig varje månad som du bör intressera dig för det här? Ja, eller var de kommer ifrån, rättare sagt. Okej, det är också ett svar. Men Sverige har ju ett väldigt omfattande skattesystem som du har nämnt för mig tidigare. Att vi har massor med olika skatter och vi vet inte alltid vad det är vi betalar. Det är ett väldigt intrikat system och jag tror inte de flesta vet riktigt vad som är skatt och vad som är avgifter och vad man faktiskt får behålla. Hur många skatter är vi har egentligen? Svenska Bok- och Mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Ja, jag vet inte om det är någon som vet det. Nej, det har jag faktiskt inte koll på exakt hur många olika det är. Men det är ganska många. Det är ju väldigt många olika punktskatter bland annat. Och sen har du inkomstskatt och moms och arbetsgivaravgifter som egentligen inte kallas för en skatt. Men det är ju en skatt på arbete som företagen betalar. Och tullavgifter är ju också en importskatt egentligen. Även om de numera tillhör EU. Så att det är en enorm flora av olika skattemoment så att säga. Som tillsammans bildar hela skattesystemet. Och det är väldigt komplext. Svårt för en utomstående att sätta sig in i hur som helst. Ja, det är ju otroligt mycket. Om man vill förstå åtminstone lite grann av hur skattesystemet fungerar så kräver det rätt mycket arbete. Men samtidigt är det ju viktigt som medborgare att också sätta sig in i hur skattesystemet fungerar åtminstone lite grann. Just momsen och den skatten som dras på lönen varje månad är ju några av de kanske mest kännbara och största som folk känner igen. Men ungefär hur mycket skulle du totalt säga att skatten ligger på om vi räknar på procent som varje svensk får betala ut varje månad? Ja, det beror ju på hur mycket man tjänar. Det finns ju vissa som påstår att det skulle ligga på upp mot 80% totalt. Ja, det beror som sagt på precis hur man räknar. Om man räknar
mervärdesskatten, det är ju skatt som man faktiskt betalar. Men sen beror det på vad man konsumerar och hur mycket man konsumerar och hur mycket man sparar och så vidare. Så att den vanliga inkomstskatten brukar man ju säga någonstans i krokarna för en normalinkomsttagare runt 30%. Mm. Och sen är ju arbetsgivaravgifterna ovanpå det då. Som är, ja, vad är de på nu? 23 någonting. Mm. Och sen betalar man moms på lite olika grader beroende på vad det är man handlar för någonting. Ja. Om man tar ett exempel vanlig dagligdags som livsmedel eller som det är nu också bränsle. Ja, den normala skattesatsen är ju som de flesta vet 25% pålägg och sen har vi 12% på mat och 6% på böcker och en del kultur och lite sånt. Mm. Och det är en jätteflora av olika varianter, men det är de tre nivåerna vi har i Sverige då. Mm. Den enormt höga skattetrycket är ju någonting som Sverige börjar bli mer och mer känt för, eller kanske snarare ökänt för. Hur kan det komma sig att just att Sverige sticker ut så pass mycket även om man jämför med andra länder, hur mycket skatter som tas ut? Ja, det beror väl på att vi har haft en socialistisk regering under närmare 100 år. Mm. Med lite olika avbrott då. Men vi har ju den femte högsta skattesatsen totalt sett om man räknar det som andel av BNP som man brukar göra i utav alla OECD-länder då, som är de utvecklade länderna kan man väl säga. Och där ligger vi på 42,6% om jag minns rätt nu. Och genomsnittet i OECD är 33,5, så att vi ligger ungefär en 10 procentenheter över i det totala skattetrycket i förhållande till vårat BNP då. Och det där är siffror som växlar lite grann beroende på hur BNP utvecklas, naturligtvis. Mm. Ja, alltså, det brukar oftast pratas om att skatterna räcker inte till, resurserna räcker inte till, man måste skjuta till mer och mer. Men tittar man rent historiskt sett så har alltså Sverige har vi knappast haft ett så här högt skattetryck sig på 40- och 50-talet. Och då kunde man ju finansiera ett helt folkhem och en enorm offentlig sektor. Men hur kommer det sig att pengarna inte räcker till idag? Ja, vi har ju, om man tittar man historiskt så börjar ju den riktigt stora ökningen av skattetrycket på slutet på 60-talet, början på 70-talet. Och sen nådde vi ju toppen någon gång på 90-talet med den här riksbekanta Pomperipossa-effekten där just marginalskatten, det vill säga det man betalar på den sist intjänade kronan, översteg 100%. Så man fick betala lite extra för att få jobba lite mera. Mm. Och det var ju väldigt uppmärksammat med Astrid Lindgren som skrev till och med en långdrapa om det där. Då. Ja, just det. Så att det har ju varit groteska effekter och sen har man ju sänkt skattetrycket en aning utifrån, om man tittar från slutet på 90-talet, början på 2000-talet, så har vi faktiskt någon liten sänkning faktiskt. Mm. Vi låg uppåt den 46-47% och till och med där över någon gång. Men fortfarande så har vi ju ett högt skattetryck utifrån den jämförelsen med de andra utvecklade länderna. Mm. Sen är det ju också så, och det ska man ju ha med en sån här jämförelse i ärlighetens namn, att vissa utav de välfärdstjänster som vi har, inte riktigt men nästan gratis i Sverige, kostar ju pengar i form av försäkringspremier i vissa andra länder. Så att ska man göra en exakt jämförelse så måste man titta på sådana saker också då. Men om du skulle jämföra med de andra nordiska länderna, Danmark, Norge och Finland och kanske också Island, hur sticker Sverige ut där i förhållande till dem? Ja, Danmark är ju värst. Ja. De har ju, tror jag fortfarande, det högsta skattetrycket. Mm.
Och sen ligger alla de här nordiska länderna, Island kommer jag inte ihåg exakt nu, men Sverige, Danmark, Norge och Finland ligger ju bland de 10 högsta skattetrycken, eller har de bland de 10 högsta skattetrycken i OECD. Så att en hög välfärdsnivå kräver ju lite extra skatter i förhållande till en lägre ambition, så att säga då. Det, så är det naturligtvis. Samtidigt så måste man ju också titta på hur använder vi våra pengar i övrigt då. Vi har vi har fortfarande en mycket hög migration som kostar väldigt mycket pengar. Det har skapat en fullständigt enorm försörjningsbörda som vi har gentemot dem som vi har givit uppehållstillstånd och medborgarskap, som inte har samma försörjningsgrad som infödda svenskar då. Mm. I genomsnitt. Det finns undantag naturligtvis. Ja. Men ungefär hälften av de som är utrikesfödda kommer upp till ungefär 50-60% av den genomsnittliga normalinkomsten. Så att efter till och med 20 år. Så att det finns ett stort eftersläpning där som gör att välfärdssystemen belastas väldigt mycket. Och där rinner det ut väldigt mycket pengar. Ja. Det finns olika uppgifter och det är svårt att beräkna. Men någonstans i krokarna runt 200-300 miljarder brukar nämnas i sammanhanget. Ja. Kommer ni att också att Sverige är lite av en byråkratisk koloss på lerfötter också, med olika myndigheter och olika tjänstemän till höger och vänster som ofta ska slussas pengar igenom. Vi skrev ju ganska nyligen förra veckan om tågkaoset i Sverige och det här systemet som Trafikverket har för att motverka förseningar, som oftast grundar sig i att både statligt finansierade SJ och myndigheten Trafikverket slussar pengar fram och tillbaka till varandra som kompensation för förseningar. Och för varje 100 lapp som Trafikverket betalar ut så försvinner 50 kronor i rent administrativa kostnader. Och jag kan tänka mig att det ser likadant ut på många andra håll också. Ja, det här med myndighet Sverige är ju det är verkligen en intressant grej som man skulle kunna grotta ner sig ordentligt. Vi har ju till exempel 253 statliga förvaltningsmyndigheter med varsin i princip generaldirektör. Det finns några, tror jag, som fortfarande är gemensamma GD för. Men det kan man ju verkligen fundera på om vi skulle behöva så många. Jag menar ju att man skulle kunna rationalisera rejält i den här floran av myndigheter. Och man skulle kunna ta bort en del uppgifter som egentligen inte behöver utföras, enligt min uppfattning i alla fall. Och man skulle kunna slå ihop många myndigheter som har likartade uppgifter, men på lite olika områden. Och på det viset rationalisera byråkratin. Är det. Så där jag och några av mina kollegor i när jag blev vilde i riksdagen. Det är fina eller partilös ordet. Som det heter. på senvåren 2018. Så till slut så var vi ju några stycken från SD som hade hoppat av dem och gått över till Alternativ för Sverige. Mm. Och vi satt och gjorde en genomgång av de här olika förvaltningsmyndigheterna. Och vi tog fram en översiktlig skiss på hur mycket man skulle kunna spara genom att dra bort vissa verksamheter och minska ner på vissa. Och det landar alltså på ganska stora pengar. Någonstans i krokarna 40-60 miljarder utan några större problem. Mm. Det ligger en del av det också i att minska utgifterna för bistånd till exempel. Men också en kraftig neddragning av antalet förvaltningsmyndigheter. Mm. Så att där rinner det ut otroliga pengar. Ja. Du var inne tidigare på hur mycket pengar som försvinner i löner och liknande för
personer som arbetar. Och det känns verkligen inte längre som att arbete som bygger på förmåga och kompetens lönar sig lika mycket längre. Jämfört med till exempel kapitalspekulation eller bidrag som du också var inne på med hur stor arbetsgraden ser ut bland utrikesfödda. Alltså, varför är det så att det lönar sig mer att hålla på med annat än jobb? I fråga om skatt alltså. Ja, det beror på att vi har väldigt många inflytelserika personer och institutioner som bygger sin verksamhet på finansiell spekulation. Mm. Och inte bara spekulation utan finansiell verksamhet överhuvudtaget. Och i det så finns det väldigt mycket väldigt många olika delar som man kan betrakta som mera spelteoretisk än nyttig finansverksamhet. Mm. Och där menar jag att där behöver man göra om skattesystemet så att man skärper beskattningen ordentligt för rent spekulationsverksamhet. Till exempel blankningsaffärer som den ökände George Soros har byggt sin förmögenhet på. Precis. Och den typen av blankningsaffärer som de har sysslat med och många andra gör idag, den bygger ju på att man gör en vinst när någon annan förlorar. Mm. Och det har egentligen ingen som helst nytta för samhället överhuvudtaget. Så den typen av affärer tycker jag ska beskattas riktigt hårt. För att minska intresset för att hålla på med den. Jo, det innebär ju en enorm risk för alla de här krascherna 2008. Ja, det var ju den vägen egentligen som den här stora finanskrisen på 90-talet eskalerade så långt som den gjorde. Mm. På grund av spekulation mot den svenska kronan. Och då var det ju de här jökarna som höll på med det. Ja, filantroperna som de så fint kallas. Ja, en del. Det finns ju riktiga filantroper också. Mm. Så vi ska inte dra alla över en kamp. Nej, det är sant. Men och det är inte bara på den nivån, utan det har ju vuxit ut i samhället en någon slags acceptans för att spekulation och snabba klipp är det som genererar ära och berömmelse och rikedom. Och det tycker jag är helt fel. Jag tycker att man ska vända om skattesystemet så att det blir mer intressant att jobba sig till en förmögenhet och starta företag och driva och med långsiktiga engagemang och på riktigt så att säga. Den reala ekonomin som man brukar säga då. Mm. Det ska vara lägre beskattat att satsa pengar och tjäna pengar på pengar i den delen än att göra det på ren spekulation. Mm. Så där tycker jag man har en vattendelare som jag menar faktiskt förstör delar av samhället idag. Mm. När man har styrt över väldigt mycket till den här spekulativa ekonomin. Det pratas ju om, alltså du pratar ju om att det skulle vara mer värt att satsa på företagande. Och vi är ju även här ganska ökända för att vi har ett väldigt högt skattetryck mot framförallt småföretag och i viss utsträckning mellanföretag. Alltså hur ligger den svenska företagsskatten på som gör att det kanske inte känns så lika attraktivt att bedriva verksamhet i Sverige längre? Den svenska bolagsskatten är ganska väl harmoniserad med omvärlden. Och där ligger vi ganska bra till. Storleksordningen 20% på vinsten för ett aktiebolag då. Om man däremot tittar på enskild firma som många småföretagare har. Eller mikroföretag kanske vi ska säga. Mm. Och det är ju den stora mängden företagare egentligen. Där blir ju företagets ekonomi identisk med personens ekonomi och beskattas som om det vore en personlig inkomst, hela vinsten då. Mm. Och då har man plötsligt
inkomst av tjänst, och sen kan man använda de här så kallade 3:12-reglerna för att stuva undan en del och göra kapitalvinstbeskattning på då. Mm. Och det är ju en hel historia för sig. Men då kan man få ner beskattningen på den till ungefär motsvarande bolagsskatten på runt 20%. Då. Okay. Men då ska man lära sig det regelverket, och det är i princip ingen som kan det regelverket fullt ut idag. Det är så komplext och svåröverskådligt så att man behöver en revisor för att hantera det. Mm. Och det är ju pengar ytterligare för ett företag. Ja. Precis. Det är stora kostnader man får lägga ner om man inte vill sätta sig in själv i det, så att säga. Mm. Vilket man ju bör göra som företagare. Man ska ju kunna all lagstiftning som man verkar inom. Så att, och det finns ju inte heller någon som klarar. Nej, det finns ju de som är specialiserade på vissa områden men som knappast kan hela lagboken. Nej, det är nog ingen som kan. Skatterna verkar ju konstant stiga och stiga. Bortsett från några enstaka undantag som du nämnde tidigare. Där var det slutet av 90-talet, millennieskiftet, som vi fick en liten skattesänkning. Men annars så fortsätter de ju bara stiga allmänt. Och hur kommer det påverka arbetsmarknaden om allt större del av lönen försvinner i skatter? Medan en person som kan hålla på med spekulation och bidrag får behålla betydligt mer av pengarna. Kommer det vara motiverande för folk att överhuvudtaget jobba? Och hur påverkas arbetsgivare när de också måste höja det de betalar ut om löntagarna också ska få en hyfsad lön i lönekuvertet? Ja, det var en ganska lång fråga. Om vi börjar på slutet där. Så, eller om man säger så här att om man tittar på hela skattetrycket så har det ju legat ungefär konstant lite så här under de senaste 15 åren. Och sen sänkte ju den tidigare borgerliga regeringen som tillträdde 2006 då. Man gjorde ju faktiskt ett par, som jag tycker, ganska bra åtgärder genom jobbskatteavdraget och införandet utav ROT och RUT, som är skattesänkningar egentligen som fick en väldigt stark effekt och gjorde det mer lönsamt att arbeta. Och ROT och RUT är ju lite kul om man tittar bara på dem, för att de bidrag man kan få i de här systemen är ju egentligen bara ett bevis på att vi har alldeles för höga skatter för högt skattetryck på arbete som privatpersoner kan anlita för olika tjänster då, som bygge och städning och matlagning och vad det är för någonting. Mm. Så genom att införa de här skatteavdragen för ROT och RUT så fick man ner den totala kostnaden för att anlita privata tjänster, och då exploderade den marknaden. Då blev det plötsligt bara som arbetstillfällen. Ja, det blev ju enormt massa arbetstillfällen. Ja. Och det är ju liksom det yttersta beviset på att vi har för höga skatter på arbete. Mm. Så att det var en ganska bra illustration, tycker jag, när de infördes åren efter. När man ser att det faktiskt ger den här effekten. Ja. Nu tog du upp ett exempel på när en borgerlig regering faktiskt fick igenom en förändring som märktes av. Men märker vi annars av någon skillnad mellan vilka det är som styr? Det brukar prata så mycket från borgerligt håll om att sänka skatter. Men Socialdemokraterna alltid vill fokusera på en offentlig sektor och utöka skatterna därmed. Tycker du att det är någon större eller konkret skillnad som vi kan märka av? Ja, det finns ju definitivt en ideologisk skillnad. Det gör det ju. Än så länge så tycker jag inte att man kan se någon jätteeffekt i den här första budgeten som regeringen nu har lagt. Å andra sidan så är ju en mandatperiod 4 år, och de har suttit nu sedan, 2 månader? Ja, det är någonting sånt, tror jag. Ungefär. Och man har lagt en första budget som snabbt ska fram då. Mm. Och det är klart att man måste i ärlighetens namn säga att man kan inte få in allt som man har lovat i en sån budget så fort.
utan det kräver beredning. Det är ganska långsam process att ändra i det här skattesystemet också. Så att man ska nog ha lite tålamod åtminstone fram till nästa hösts budget, och då kan man se lite mer av vad den här regeringen egentligen kan åstadkomma. Mm. Det tycker jag. Samtidigt med den brasklappen så tycker jag nog att man borde ha kunnat göra mycket mer med de här första. Det finns ju ett antal portalskatter som man har klagat på, med den här kemikalieskatten för elektronik till exempel. Den hade man ju kunnat slopa direkt. Mm. En kontraproduktiv skatt som egentligen har drivit ut en hel del handel med elektronik från Sverige. Mm. Och att man köper direkt ifrån utlandet. Mm. Till exempel. Så att man borde ha gjort lite mera sådana tydliga grejer som inte spelar någon större roll i det ekonomiska egentligen. Utan det är mera plakatpolitik kan man säga. Som påverkar en positiv arbetsmarknad och framförallt en produktionssektor. Ja, det är kanske, ja, framförallt handel. Ja. För produktionen görs ju utav vitvaror, och små elektronik görs ju i största delen i Asien och Kina. Mm. Nu när vi ändå kom in lite på det här med budgeten och pratade om att man ska kunna införa, att det är över en hel mandatperiod som man kommer kunna införa sånt där. Så har det ju, det som har varit mest på tapeten nu är ju skatterna på investeringssparkonton. Som det först utlovades att de skulle ta bort. Och sen kom det inte med i budgeten och det började varnas för att skatten skulle höjas. Det var det styrräntan eller som skulle höjas och därmed påverka? Ja, och sen så gick finansminister Niklas Wykman ut i en podcast och sa att de visst kommer att införa det. Hur kommer det sig att just den här frågan är så uppmärksammad och så känslig? Ja, ISK är ju egentligen det enda sparande som är gynnat skattemässigt idag. Mm. Så att det går ju ut på att man beskattar det kapital man har på sitt ISK-konto istället för att beskatta vinsten. Mm. Som jag inte gillar alls, den konstruktionen i och för sig. Mm. Men det är en annan pilsner. För då, oavsett om man gör någon vinst eller förlust, så betalar man den här skatten då, som är en låg procentsats på det kapital man har. Mm. Och den procentsatsen följer styrräntan. Så att när styrräntan nu går upp, så fram till 2003 så räknar man att den ska ha 2023. 2023. Ja. Så är det. 2003 sa du. 2003. Ja, då får jag ta tillbaka. 2023, det var bra att säga. Så kommer den ju att tredubblas i förhållande till 2022. Mm. Och det är klart att det gillar man ju inte. Nej. Men man ändrar ju inte skattesatsen, så de kan ju säga att nej, vi har inte höjt skatten. Men eftersom det går efter räntan så blir det ju en höjd skatt. Ja. Så att även om man går med förlust på sina investeringar så ska staten ändå ha samma procentandel i skatt oavsett. Ja. Det är ju så den konstruktionen är. Ja. Och det är ju för att Magdalena Andersson ville göra det här enkelt att beskatta kan man säga. Mm. Ja, jag kommer inte ihåg vem som införde den faktiskt från början. Men nej, den har ju funnits längre än hennes regering tror jag. Ja. Men man vill ju hitta, eller regeringarna vill ju hitta skatteobjekt som är enkla att hantera. Mm. Och då är det enkelt, och tycker många nationalekonomer i alla fall, att det är bra att beskatta kapital. Mm. Problemet är att man äter upp en del av kapitalet i många fall då. Mm. Och det är där man hittar den orättfärdiga delen i skatt på kapital enligt mitt sätt att se det. Mm. Inte att blanda ihop med skatt på inkomst av kapital, för det är en helt annan sak. Mm. Ja, igår fick ju regeringen igenom sitt budgetförslag och jag har inte kollat igenom det jättenoga. Jag vet inte om de kröp till korset och la till ISK-kontoskatten. Men något som de har sagt i alla fall att de ska göra vad gäller skatter är ju förstärkt jobbskatteavdrag för personer över 65 år, höjd skatt på alkohol och tobak,
förstärkt skattereduktion för installation av solceller, tillfälligt sänkt skatt på drivmedel och sänkt skatt på bränslen i viss värmeproduktion. Och tror att detta kommer ha någon reell påverkan eller, och hur mycket tror att man kommer att sänka, om det bara är någon liten symbolisk andel eller att det kanske är att man har tagit hänsyn till de rådande ganska känsliga omständigheterna? Ja, om man tar den sista biten, skatt på bränsle i värmeproduktionen eller i kraftvärmeverken, så kommer ju det naturligtvis att vara en liten bidragande orsak till att man kan hålla nere elpriset en liten aning. Den effekten kan det ju få och bör få. Eller också behåller kraftvärmeverkens ägare den vinsten. Det vet man aldrig. Men och de andra bitarna tror jag också kan, det kan säkert ge en viss positiv effekt. Men det är ju inte några stora skillnader. Men det, jag tror att man måste ändå se det som en, det är ett positivt inslag, men det är ingen, det är ingen revolution på skatteområdet. Nej. Om man säger så då. Och där man får se lite grann till vårbudgeten som kommer i mars-april. Där man sätter upp riktlinjerna för nästa höstbudget, som är budgeten för 2024 då. Mm. Då kan man börja skönja mer utav konturerna kring vad den här regeringen egentligen vill med sin skattepolitik. Då har man hunnit bli lite varm i kläderna och hunnit sätta in sina egna förslag i riksdagskansliets arbete och så vidare. Så att man får ha lite is i magen till dess. Ja. När det gäller just den biten. Det förstås om det är upp till bevis för dem på riktigt. Precis. Ja. Ja, enligt min uppfattning i alla fall. Alltså. En punkt som jag noterade här och dock i skattereduktionen, det är ju att man ska reducera skatten för installation av solceller. Och det verkar ju vara att man använder den här skatten också ibland som en morot och piska för att få igenom diverse politiska agendor. Jag för mig att, är det inte 5 års skattereduktion eller skattefrihet man får om man köper en elbil till exempel? Det är sådana här punktskatter som införs för att man vill få folk att gå att välja miljövänligare alternativ eller liknande. Så hur ofta används det? Jo, man har ju det här bonus-malus-systemet. Sen kom det ju ett förslag på att man skulle ta bort den bonusdelen. Finansministern presenterar ju det som ett förslag. Men den delen tror jag var med helt och hållet i att man tog bort den bonusdelen. Men man lät ju malusdelen vara kvar för bensin- och dieselbilar. Då. Mm. Så det är det, alltså, så att man använder dem på det sättet för att kunna få igenom en viss politisk styrning och kunna få igenom en viss agenda också? Jo, men så är det ju naturligtvis. Att på den nivån när man går in och beskattar vissa aktiviteter, då handlar det ju om att styra beteenden för folk. Det är ju syftet med det. De flesta punktskatter har ju sådana en sån bakgrund, även om en del också är rent fiskala då, för att dra in pengar till statskassan. Ja, som vanligt. Ja. Men alltså, skatterna stiger ju nästan konstant och få gånger sänks de ju. Och svenskarna är redan väldigt tungt beskattade och det flaggas till och från för ytterligare höjda skatter. Hur långt kan man egentligen beskatta svenskarna innan de verkligen slår näven i bordet och säger ifrån, tror du? Ja, det är en riktigt bra fråga. Ja. För tidigare man närmar sig 100%, då kommer nog många. Men å andra sidan delar man ut mat- och sovkuponger och ser till att folk har bröd och skådespel, så kanske det funkar ändå. Men jag hoppas ju att man börjar reagera långt innan dess. Jo, bondeuppror har ju historiskt sett dragit igång för betydligt mindre skattesatser historiskt sett. Men om vi går över lite nu till att från att diskutera det här defekta och bristfälliga skattesystemet. Hur skulle det optimala skattesystemet se ut enligt dig? Ja,
den viktigaste delen som jag tycker, det är att man ska stuva om, som vi var inne på lite från början, att man ska premiera arbete och realt företagande på bekostnad utav spekulationsekonomi av olika slag. Det, utan att gå in på detaljer, så det tror jag är den absolut viktigaste enskilda åtgärden. Eller enskild åtgärd, bara det är ju säkert 100 olika åtgärder för att lösa det. Och det är inte enkelt, men den inriktningen tror jag skulle vara väldigt välgörande om man satte ner foten och sa att så här ska vi driva skattepolitiken framöver. Och sen vad man skulle landa på, jag tror också att man bör, eller en sak som ingår i det då, som jag tycker är jätteviktig, det är att man beskattar kortsiktiga innehav mycket högre än långsiktiga investeringar och vinster på långsiktiga investeringar i företagandet. Då premierar man det här och då styr man över människor till att jobba med sånt istället för att syssla med daytrading. För det tillför inte samhället någonting egentligen. Utan utgör en risk till och med. Man ökar riskerna i ekonomiska systemet. Ja. Så att det tycker jag är den enskilt viktigaste principen att börja jobba med. Och för att kunna få igenom de här förändringarna som du gärna skulle efterlysa, hur skulle man kunna gå tillväga med det? Och i synnerhet också, hur skulle vi kunna få till de här skattesänkningarna på ett smidigt sätt? Alltså kombinerat med att man skär ner på kostnaderna så kan man sänka skatterna. Hur skulle det, tänker du att det skulle kunna gå tillväga? Ja, det är ju politik. Ja. Det måste finnas folk i riksdagen som, eller majoritet i riksdagen för att driva det den här vägen. Och personligen så försöker jag ju lobba för det på olika sätt. Och jag skriver ju i en sida i Nya Tider varje vecka med inriktning ekonomi och tar upp sådana här saker emellanåt. Det får inte bli för mycket, för då blir det för tungt att läsa. Nej, folk måste kunna ta del av det också. Ja. Men jag hoppas ju på att fler ska börja se den här bristen i skattesystemet som faktiskt bidrar till att skapa den här situationen som vi har idag med hög inflation och så vidare. Hur mycket tror du att vi ska kunna få ner skatten till om vi skar bort alla de här onödiga utgifterna och det här mångkulturella samhället och alla de här, det här extrema byråkratsverige? Vad tror du att en skattesats skulle kunna landa på? Vad skulle vara rimligt, tänker du? Jag tror att man, om man ser det ur skattetrycksperspektiv så tror jag att man definitivt skulle kunna landa på och sikta på att ha ett skattetryck som motsvarar ungefär det medelvärdet i OECD-länderna. Det vill säga någonstans runt 33-34% i totalt skattetryck i förhållande till BNP. Det tror jag skulle vara ganska optimalt för Sverige. För vi vill ju inte skrota välfärdssamhället. Vi vill ha sjukvård, vi vill ha tandvård och vi vill ha äldreomsorg till våra äldre och allt möjligt sånt här då, med A-kassa och alltihopa. Ja. Så att just den biten ska man inte tumma på mer än att göra de verksamheterna mer effektiva. Sjukvården till exempel skulle man ju kunna göra väldigt, väldigt mycket med. Ja. Det har jag ju jobbat med i mitt företag. Sjukvårdsadministration. För privatpraktiker i och för sig, men jag har haft otroligt mycket att göra med samtliga landsting och regioner i hela Sverige under många år. Nu är det ju några år sedan, men där finns det en otroligt stor överbyråkratisering. Man skulle schablonmässigt kunna spara åtminstone 500 miljoner i stort sett i varje region idag. Ja. Som skulle kunna användas på lite mer konkret sätt. Ja. Och det stora problemet där är ju att vi har autonoma, mer eller mindre autonoma byråkratier för hela sjukvården i en region.
Och 21 stycken sådana i ett land med en befolkning som motsvarar en halv internationell storstad. Mm. Om man ska göra någon slags jämförelse då. Och det finns ju ingen rimlig anledning till egentligen, enligt min uppfattning. Utan man borde ha en stor central administration som skötte om så att säga regelverket för och styrningen av de stora sjukhusen och sen lägga ut mer av den nära sjukvården på gärna på privatpraktiker, för de gör ett fantastiskt bra jobb. Mm. Och de har en betydligt högre effektivitet än landstingen eller regionerna som det heter nu. Det finns det bra dokumentation på. Mm. Om vi säger alltså rent teoretiskt att det skulle ske ett ordentligt maktskifte den kommande tiden och istället för Elisabeth Svantesson så skulle det vara Olle Fälten som blev finansminister. Vad skulle det första vara som du skulle göra i sådana fall? Jag skulle ju vilja göra den här, ett riktigt avstamp för den här växlingen av skatteprinciperna som jag pratade om förut, med bort från eller beskatta riskbeteende mycket högre och riktigt företagande mindre. Mm. Och med målet att sänka skattetrycket till någonstans i krokarna 33-34 procent. Det skulle ge en otrolig massa olika effekter, men jag tror att det skulle leda Sverige till en betydligt bättre situation och starkare situation. Mm. Ja, då skulle man verkligen kunna hoppas på en sån situation också, att det är du som får bli finansminister någon gång i framtiden. Ja, det tror jag inte att jag hamnar som finansminister, och det är kanske inte mitt mål heller riktigt. Du har ett gediget och enormt kunnande inom det här området och har ju lång erfarenhet både inom den privata sektorn men också den offentliga sektorn och inom politiken. Och du skriver också regelbundet i Nya Tider. Du har inte funderat på att skriva någon bok eller någon skrift där du sammanställer all den här informationen så att folk kan ta till sig och förstå hur skattesystemet fungerar? Har du tittat i min dator? Nej, då skulle jag göra mig skyldig till dataintrång sannolikt. Ja, och jag håller på att fila lite på en sån. Vi får se om den kommer ut i närtid. Men det kanske ligger ett år framåt eller så. Men jag håller på att försöka och få ihop någonting som skulle kunna bli en politisk debattbok om skattesystemet. Mm. Och det är den boken som du håller på att skriva på just nu? Ja, det är ibland. Ja. Och sen är jag ju barnsligt förtjust i att laga mat också. Så jag håller på med en kokbok också. Så att, vi får ju se vad det tar vägen. Man kan inte bara ägna sig åt skatter och roa sig hela tiden. Utan man måste hålla på med allvarliga saker också ibland. Exakt. Man ska ju leva med. Ja. Har du några avslutande ord till våra tittare? Nej, tack för att ni har tittat, och jag hoppas att ni tar med lite grann av de här inriktningen och driver på era politiker så att vi får en bättre inriktning på skattepolitiken framöver. Mm. Jag instämmer helt och fullt med Olle Fälten här, och jag tackar också er för att ni har suttit och tittat och lyssnat på det här. Och jag tackar framförallt dig, Olle, för att du har kommit hit idag och pratat om denna viktiga fråga. Jag hoppas att det kommer att bli fler tillfällen som vi kommer att få anledning att återkomma till det här. Ja, men tack själv. Det var trevligt att komma hit. Mm. Även om det var snöigt på vägen hit. Det är en del av lidandet som man får bära om man bor i Sverige nu för tiden. Ja, precis. Ja. Men då tackar jag så mycket för oss, och så säger jag på återseende. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123 519 6373. Tack för ditt stöd.